sagorna. Mumbi får följa. Sjunger fel. Jaha. Va? Du får sjunga fel på den här. Men jag kan inte. Sjung. Men jag kan ju inte den. Sjung. Kan ju inte den. Det är från början. Jag kunde ju början. Det är klart du kan bumbibjörnen. Nej. Bra. Här kommer bumbibjörnarna. Stussa fram genom sagorna. Bumbi får följa. Fel!